kniv. Stor lampa. Det här som får mig att fundera på vad fan det är, för att det är ett rör som slutar här, det leder inte mer någonstans. Kan det vara så att röret smalar av eller någonting? Ja, jag vet inte. Det är liksom bara ett hörn, det kan ju smalna av. Nu ska vi se om vi vågar gå ner i hålet som vi har hittat här inne. Det är lite spooky. Over and out. Ser du kanterna framme? Okej. Nu har jag lite liv här igen. Ja du. Aldrig. Jag går inte ett steg. Jag vet inte ens om jag vågar. Jag stänger av lampan. Jag kan få en till. Jag måste... Okej, shit. Jag måste få den här. Vi ska se. Vi får ingen mer där, tyvärr. Nej, vi får inte. Ja, du. Du, vi vänder. Ska vi vända nu? Vi vänder nu, för fan. Ser man någonting? Nej, man gör inte det. Vi måste dra. Det var kickass i alla fall, det var jävligt kul alltså. Fan. Det är lika fränt. Varje gång man hittar något sånt här ställe. Tyvärr är det inte så jävla ofta, men det gör det att det är ännu mer coolt när man gör det liksom. Och det är just att det är mitt ute i skogen och... Lite oklart vad det används till. Vi tror ju att det är någon form av reningsverk eller hur?